Ja, då var det uppe. Permoman uppe i denna huvuden. Jag ska tydligen möta Madodds i freakshow-delen av Basement Heavy Battles den 9 juli. Ja. Och knas i taket är en jävligt fel förlåt. Så jag ser fram emot det som fan. Men jag tycker att vi kör på lite regler. Jag tycker vi lägger in en prispott i det hela. För min perma håller ändå på att bevaka ihop. Så Madodds, vad säger du? Att den som förlorar får fan sluta med mongolid. För det är fan min grej. Och även så att om den som förlorar får ge permon till den andra. För jag behöver ändå en ny. Jag har inga etiska problem med att se dig krypa hem. CP krypa hem. Ditt jävla CP. Fuck off. Ja, då var det upp igen. Jag glömde säga att jag skulle även möta Boens bergaren Erik Indian. Och ja. Jag har alltid levt efter mottot att det är bättre att vara handikappad än att komma från Boens berg. Så det blir en rätt match. Inga problem. Det tar jag hem med ja, även om jag var amputerad. Tjena, Permos fru här. Ja. Vad håller ni på med? Nej, det är inget speciellt. Jag tänkte på det här att det är bra om vi är väldigt snälla mot varandra i battlen, för jag tycker inte det ska bli någon så här bad feelings och sånt. Så... Nej, men det är klart. Varför skulle jag vara elak mot dig? Nej, du är jättesnäll. Jag kommer inte vara elak mot dig. Boisberg är jättevackert på sommaren. Mm.